4-2 skriver vi på resultattavlan här i afton i Bern Arena. Och en av killarna bakom vinsten ikväll, Tim Sandberg, vaktade kassen och gjorde det riktigt, riktigt bra, må jag säga. Hur känns det så här direkt några minuter efter matchslut? Känns riktigt bra. Skönt, vi sa innan matchen att vi vill avsluta med en vinst här så vi får slut på den här veckan. Och nu är det bara att ta nya tag och Mora på onsdag igen. Varför tror du att det är ni som vinner här ikväll? Vi gör en jättebra första period och spelar riktigt disciplinerat och får ner pucken som vi hade pratat om. Och andra så är väl inte riktigt lika bra. Tredje studsar vi tillbaka. Vi har varit starka i tredje perioden hela säsongen hittills. Och, det är väl därför vi vinner. Och sen självklart är det bra när vi får in lite puckar också. Din egen insats, hur bedömer du den? Jo, men det kändes bra idag. Spelet börjar sitta lite och får göra lite sköna räddningar. Har en ganska svår första period, har inte så mycket skott. Och sen i andra så trycker de på rätt bra. Men det känns bra. Varför tror du att Södertälje ligger i botten av Allsvenskan? De var ändå favorittippade. Jag tycker att Södertälje känns ganska... Jag vet inte, jag tycker inte de har någon spets i 5-5. Jag tycker idag, det är egentligen bara när de har powerplay som de är nära att göra mål på. Så, annars tycker jag vi håller dem utanför och där kan de få skjuta hur mycket de vill. Ni ligger nu etta i serien. Vad är det som gör att ni har startat så bra i år? Vi har ett bra lag och vi har den målsättningen att vinna serien och då måste man starta bra. Man kan inte ha dipp från början utan då hamnar man ju lätt i en negativ trend. Vi jobbar stenhårt, träningarna och matcherna. Då har man ett lag som vill vinna så vinner man ofta matcherna. Ja, om vi tittar framåt så är nästa match på borta is. Det är Mora som ni ska åka upp och besöka. Då är det såklart också så att Kopitar är där. Hur tänker du som målvakt då? Ja, det är klart man vet att han är en bra spelare och det är klart att det blir en rolig match. Men man kan inte fokusera på honom så mycket utan jag har en svart trissa som jag ska titta på. Ja, då får man hålla koll på den istället. Och sen, visst, det är klart att han kommer synas men jag menar, vi har många bra spelare som kan plocka bort honom också. Så, vi kommer inte fokusera på honom utan vi kommer åka dit, spela vårt spel och försöka ta 3 poäng. Ja, du pratade lite om det innan matchen idag, att ni har ett annat spel på borta is och ni skulle försöka spela det spelet här hemma ikväll. Gjorde ni det? Ja, i alla fall åtminstone i 40 minuter tycker jag det. Andra perioden tycker jag vi slarvar lite, vi kommer lite, tappar lite tredje man och de får kontra lite. Och sen är det vi tar för mycket utvisningar, så är det bara. Vi kan inte sitta i utvisningsbås så mycket som vi gör om vi ska fortsätta vinna matcherna och... Ja, det straffar sig liksom och mot bättre lag. Så, över det lag så 40 minuter gör vi bra. 20 minuter kan vi komma upp till nästa match. Tack så mycket Tim för att du kom hit. Stort grattis till alla dig och till alla i laget såklart. Och vi ses igen nästa fredag här på MIS mot Oskarshamn.